med Jonas Frick som ska berätta lite grann om sin återhämtningsresa. Du kan väl börja med att presentera dig lite grann. Ja, hej. Jag heter Jonas och jag växte upp i Södra Sandby, en liten by utanför Lund. Och jag är adopterad. Det var en fin uppväxt, men en väldigt tuff uppväxt för mig som person. Det var många frågor som jag inte riktigt kunde besvara som barn. Och jag tror att det ledde mig till att bli en väldigt fundersam person. Och att finna sin roll i den lilla byn var speciellt. Men det är där jag växte upp, i en liten by som heter Södra Sandby. Jag kan tänka mig att det är speciellt sånt litet ställe dessutom. Jag tänker just med skolan, med tanke på att vi riktar oss till gymnasieelever. Hur såg gymnasiet ut för dig? Alltså gymnasiet var väldigt skönt för mig, för då hade de tuffa frågorna redan klurats ut i mitt liv. Jag visste vem jag var, jag visste hur det är att ta plats på ett visst ställe i den lilla byn där jag växte upp till exempel. Så gymnasiet för mig var en ganska skön tid, för att de jobbigaste tankarna och problemen hade nästan bearbetats vad gällande mig som person. Jag visste ju vem jag var lite mer när jag kom till gymnasiet. Jag hade fått mer skinn på näsan och så. Men var det under gymnasiet som du började må dåligt eller som? Alltså man kan säga att den psykiska ohälsan jag har upplevt är ju då i form av psykoser och OCD har jag haft problem med, tvångstankar. Men jag märkte ju först att jag hade en sårbarhet för psykoser när jag gick i gymnasiet. Och min första psykos utlöstes av att jag på min student, eller rättare sagt innan min student, fick jag för mig att jag skulle röka gräs. Och det gjorde ju då jag och några vänner en hel natt faktiskt. Och på morgonen där så var jag någon annanstans och kände mig psykotisk. Det som hände, det var att jag tappade min verklighetsförankring, att jag kände mig inte lika närvarande i den verkligheten som finns. Mm. Om du och jag satt bredvid varandra så kunde jag inte riktigt föra en normal konversation, jag kunde inte riktigt prata, jag var inte riktigt förankrad i mina känslor och tankar. Och det resulterade då i att jag blev inlagd på en slutenvårdsmottagning. Vilket, det var en speciell känsla att hamna på någonting som är ett sjukhus för något man inte kan ta på. Mm. Och någonting som man inte kände igen. Jag visste ju inte vad en psykos var. Mm. Jag visste ju inte vad det här var för känslor. Och vad är detta för mediciner? Vad är detta för människor? Och då var du 17, 18? Då var jag skulle fylla, jag hade fyllt 18, okay, första psykosen, det var 2017. Mm. Så jag blev ju psykotisk på min student. Yeah. Och jag kunde inte vara med på flaket. Jag kunde inte festa, utan jag var ju inlagd på en mottagning, en slutenvårdsmottagning på min student. Yeah. Så jag var inte närvarande där för att jag var någon annanstans i huvudet. Men innan detta hände, alltså kände du av någonting att det typ byggdes upp? Alltså man kan ju säga så här att just den gången så var det väl så att det var mycket drogerna som gjorde att jag hamnade i det psykotiska stadiet. Men det som jag har märkt senare i livet är ju att verkligen sömn och stress och intryck spelar in. Ja. Det är det vi pratar om mycket också när vi är ute i klasserna. Så pratar vi mycket om just det här att
det är ju ganska så brukar jag slänga ut frågan till klassen, så just att kan vem som helst bli psykotisk? Och det kan man ju. Och där tänker jag det du pratar om med sömnen och stress, att det kan utlösa det. Det var där jag tänkte liksom att det kanske byggdes upp. Men då är det alltså säkert att säga att det var drogerna som blev... Denna gången var det ju det. Mm. Och man kan ju säga som så att... som du säger så kan ju psykoser utlösas av olika saker. Det kan ju vara en icke-organisk psykos. Då är det ju att det inte har med droger att göra, om jag har rätt för mig. Mm. Och sen så är det en organisk psykos som har med droger att göra. Jag har upplevt båda. Mm. När ett annat tillfälle när jag blev sjuk då, det var ju när jag var i Grekland. Och inför den resan så hade jag sovit jättedåligt. Det hade varit många tankar, mycket intryck, mycket stress. Då blev jag sjuk i Grekland. Och det var på grund av att jag hade sovit dåligt, framförallt. Och det resulterade i att jag fick jättemycket vanföreställningar. Jag fick svårt att... sortera ut vad som är verklighet och fantasi. Jag innebar en fara för mig själv och en fara kanske lite för omgivningen kanske. Ja. Så. Ja, för jag tänker just det här att om du vill beskriva hur det har känt, alltså hur det kan kännas i en sån stund när allting har varit som jobbigast. När det är som jobbigast i en psykos så känner man sig väldigt otrygg. Mm. Man har mycket ångest. Man känner att eftersom man överlämnar sig själv till andra så blir man väldigt sårbar som individ. Det är väldigt jobbigt att känna att du vet inte var du ska gå för någonstans. Du känner dig rädd i ett rum för att du tänker att det finns människor som kanske vill skada dig. Du kan tänka att någon konspirerar mot dig för du har vanföreställningar. Tankarna kan vara så urflippade och man blir inte lugn av att tänka att någon vill skada en eller att någon skadar ens familj. Så det är mycket inslag av paranoiditet för mig. Jag har varit väldigt paranoid när jag haft mina psykoser. Hört hallucinationer, hört ljud, sett saker som inte stämmer an med verkligheten. Så det är när mina vanliga funktioner då, att liksom, som nu sitter jag här och vi pratar ihop. Och jag vet vem du är, jag vet vem jag är, jag vet vad vi gör i detta rummet. Om jag hade varit psykotisk så hade jag inte vetat vad jag hade gjort i detta rummet. Nej. Jag hade inte kunnat sortera mina tankar. Jag hade kanske tänkt att snart kommer någon in och ska skada oss. Ja. Eller att, varför sitter du här och pratar med mig? Vill du att låsa in mig? Ja. Obehagliga känslor. Det är väldigt obehagliga känslor. Det är därför också vi frågar just lite grann med känslan. Det är så viktigt och jätteviktigt att du berättar. För att det är ju, att gå med den sortens obehagskänsla är ju det är fruktansvärt. Och det kan man inte riktigt förhålla sig till när man inte har upplevt det. Men jag tänker på din omgivning och sånt. Hur reagerade omgivningen? Alltså man kan ju säga så att det finns ju människor som har förståelse för vad en psykos innebär. Och jag tror att människor som vet om att man är sjuk, som har vetskap om att det är en sjukdom som ligger bakom, de är nog mer lugna än andra människor som inte vet vad det har med att göra. Mm. Min omgivning när jag har varit sjuk, jag har haft personer som har
varit väldigt stöttande, som har liksom kanske hjälpt mig att komma till psykiatrin, pratat med lugn ton till mig. Och det är ju någonting som är jätteviktigt i en sån situation när man är sjuk, som psykotisk. Sen det negativa är kanske människor som skriker på en, människor som blir arga, människor som behandlar dig illa för att du är ju sjuk. Och man är väldigt påtaglig för att tillståndet förvärras när någon skriker eller beter sig illa mot dig som psykotisk. Ja. Så jag har ju sett båda delarna. Jag har varit med om människor som hjälper mig och stöttar mig. Och jag har också haft människor som kanske har skrikit eller varit arga eller hanterat situationen fel. Ja. Jag tänker just när du kom in då under studenten, hur upplevde du att du blev bemött och hur kändes det att vara plötsligt i det här i ett sånt sammanhang? Det måste ha varit väldigt skrämmande. Det var ju väldigt skrämmande och jag hade väldigt svårt att förstå hur blir jag bättre. Det var det tuffaste i början. Ju mer jag tänker på det så var de som bemötte mig väldigt duktiga. De välkomnade mig och de pratade om att okej, så du har försökt att sätta upp rutiner för min vardag. Att okej, nu går du upp och äter frukost, nu går du och gör det här. Då kan du gå och duscha, då kan du göra detta. Så jag blev väldigt bra bemött min första inläggning. Och bemötandet var det absolut inget fel på den gången. Men det var väldigt läskigt att lämna ut sig själv till någon annan. Att någon annan ska förklara för mig hur min dag ska se ut. Att någon annan hjälper mig med saker som jag har alltid kunnat klara själv. Ja. Det var väl det som var tufft. Ja. Jag tänker på det här, du nämnde ju att du tänkte att du kanske var en fara för andra. Vill du beskriva lite grann kring det? Hur tror du att du kunde ha varit en fara för andra? När man är psykotisk så har man ju inte samma bedömningsförmåga av situationer kvar. Du kan ju tänka dig en person som har hallucinationer, som ser och hör saker som en annan individ inte gör. Och en person som är så oerhört rädd för omgivningen och för sina egna fantasier och för sin egna verklighetsbild. En sån människa kan ibland agera på ett farligt vis för sig själv och för andra. Ja. Man kan ju hamna i ett slagsmål till exempel, att man tror att någon vill skada en, och så, eller att man kanske blir nedbrottad av poliser. Ja. Det finns ju alla tänkbara möjligheter. Ja. Man kanske blir påkörd av en bil. Ja, och man kanske är orolig för närstående. Precis. Som du var inne på tidigare också. Men du sitter här idag. Ja. Yeah. Du är en av de klokaste personerna jag har träffat. Som har ett sunt förhållningssätt till sitt mående. Vill du berätta lite grann om det? När vände det så att säga? Jag tror för mig så blev det ju så att efter de här två insjuknandena, dels vid min student, men också Grekland, som var flera resor värre, så var det ju på något sätt att jag själv började jobba med mitt mående genom att jag går ju som psykolog en gång i veckan, och det har hjälpt mig oerhört mycket. Men rent praktiskt, för någon som har en psykos, och någon som har en depression eller vilken läggning man än har, så tror jag att det är väldigt viktigt att tänka på vad är det man mår bra av. Och för mig har ju det varit det grundliga. Se till att jag sover. Se till att jag inte stressar för mycket. Se till att
intrycken jag får. Och ett intryck är ju då, när jag sitter och pratar med dig nu, så kommer jag senare på kvällen ha ett minne av att detta har skett. Jag kommer att ha en visuell bild av hur det här var och känslor jag fick vid själva tillfället. Att då kunna sortera dessa sedan och lägga tankarna till ro och inte låta dem blossa upp och fundera. För mig så har det handlat väldigt mycket om att ha en balans i känslolivet. Och det har jag ju fått genom att lära mig hantera min ångest. Att lära mig ha olika strategier för att få sömn. Att varva ner, att koppla av. Att schemalägga min dag så att jag vet att stressen inte blir för hög, till exempel. Ja. Och ifall den är hög, att jag har situation, eller redskap, rättare sagt, att hantera stressen. Och det kan ju se ut som så att om jag har mycket ångest så kan jag öva med andningsövningar, till exempel. Mm. Funkar inte det så kanske jag går ut och går en promenad. Funkar inte det och det går ännu värre, kanske jag måste ta ett lugnande preparat. Ja. Att man har en balans och ett sätt att möta sina problem på. Det har ju varit det som har gjort att jag inte har insjuknat så mycket. Sen är det gånger då man har... Jag själv är ju undersköterska och jag har jobbat på väldigt påfrestande arbetsplatser med mycket stress. Det har varit gånger då man har varit nära att bli sjuk. Men då är det direkt att man är vaksam på signalerna. Ja. Man kanske tar ledigt några extra dagar eller sjukskriver sig några veckor och bara fokusera på att äta, sova, koppla av. Och då tänka på de olika grejerna, stress, sömnen och intryck, och ha ett sätt att förhålla sig till de här så att man mår bra. Ja. Så de här strategierna och verktygen som du har, var är det främst då fått dem från? Är det från psykiatrin, är det från vänner och familj, är det, alltså, lite blandat? Det är väl ganska blandat, men jag kan ju säga att jag har ju ganska många närstående som också har upplevt psykisk ohälsa. Det är ju väldigt vanligt idag. Men dessa närstående har ju dock också gett mig en bild av vad det innebär. Som ung person tror jag det är svårt att förstå själv vad psykisk ohälsa är. För det är ju ingenting man kanske riktigt kan ta på för man vet vad det är. För det är ju en känsla, det är en upplevelse. Och jag tror för mig så var det att dels att jag kom i kontakt med andra som hade upplevt det här, som berättade för mig, så här hanterar jag det. Och sen också att jag har fått hjälp i de svåraste situationerna av både psykiatrin men också av vänner och familj. Och då att på något sätt tänka tillbaks själv på den vården och den... de resurserna som gjorde att man klarade sig i stunden och framöver. Jag tror det var väldigt viktigt för mig. Och det har jag ju fått från vänner och från psykiatrin också. Det är lite att man gör och sen så blir det fel och sen gör man om det. Och så lär man sig gång på gång att det här funkar bra. Så fick jag sömn den gången och så kopplade jag av i den gången. Jag tänker lite grann för unga människor som mår dåligt och inte riktigt vet hur man ska söka. Det finns ju mycket stödinsatser och hjälp att söka egentligen, men hur har du några konkreta tips på vad du tycker man ska göra när man... Jag tror det är väldigt viktigt att man ska inte distrahera sig från känslor man känner, utan om man känner ångest, om man är ledsen eller känner sorg eller känner ilska, att man är närvarande och känner dessa grejerna och inte försöker undantrycka dem och kunna själv kanske tänka, vad är det jag känner? Och inte säga att de här sakerna är fel att känna eller distrahera sig med hjälp av droger eller våld eller andra grejer, utan att man försöker leva med känslorna. För att vetskapen av att man känner någonting och sätta fingret på vad det är väldigt viktigt. Sen varför kan man ta sen, men att veta vad det är jag känner. För många unga människor idag kan må jävligt dåligt
ursäkta språket, men de vet inte vad känslan beror på. Nej. De känner någonting och det stressar dem. Och så tänker de, det är bara jag som känner det här, det måste vara något fel på mig. Men det är inte bara du som känner det här. Mm. Och det är fler som har det så. Ja. Och jag tror att det är nog mitt tips, att liksom, känner man någonting, att man är närvarande med känslan och att man kan leva och känna ångest, lära sig känna ilska, lära sig ha stress, att man är närvarande med det pågående problemet liksom. Ja. Och sen så kan hjälpen komma från psykiatrin, att börja bearbeta de här grejerna till en början. För det är ju, redskapen får alla individer efter ett tag, men man måste lära sig samexistera med grejerna. Ja, tillåta sig själv. Precis. Och känna det man känner. Precis. Men just när det gäller att söka hjälp, vi ska börja runda av snart, men just när det gäller att söka stöd och hjälp, det kan ju vara så att man sitter i en situation att man inte är bekväm att kunna prata med sin familj till exempel, eller man kanske inte har något speciellt nätverk runt omkring sig. Jag tänker lite grann, att har du något konkret att säga om kontakten med psykiatrin, någonting just med psykiatrin som du känner att man behöver vara uppmärksam på som ung när man söker? Det är väl att du måste försöka få dig att bli tagen på allvar. Mm. Ungas psykiska ohälsa är någonting som är väldigt viktigt. Och när man då söker hjälp som ung, så att man förklarar vad det är man känner. Om du sitter ner på akuten, att du uttrycker dig verkligen. Du säger, det här är vad jag tänker och känner, och det här har jag upplevt. För de har tystnadsplikt. De kommer inte berätta det för någon annan. Att bli hörd. Och det ansvaret ligger ju på psykiatrin egentligen. Ja. Men det är ju inte så enkelt som ung. Men ur den ungas perspektiv, att säga, det här upplever jag. Ja. Det är viktigt. Och du var ju inne på det, och det hör ju vi hela tiden. Just det här att man inte upplever att man blir tagen på allvar riktigt som ung eller ung vuxen. Och där tänker jag så att det kan vara värt att... För det finns ju faktiskt stöd runt omkring att få. Antingen om det gäller psykiatrin, har ju kanaler där man faktiskt... Men då får man ligga på... Men det finns ju också till exempel brukarorganisationer som man kan vända sig till. Och sen i Trelleborg så har vi ju Unga Vuxna Trelleborg. Jag tänker på det här just att om man kanske inte är så pratglad av sig, man kanske inte känner sig så bekväm, och sen kanske man inte vet vad det är egentligen. Då kan det vara bra att bara prata med någon. Yeah. Går man i gymnasiet till exempel, då har man kurator. Till exempel är jättebra att prata med, och psykiatrin har ju också kuratorer, och sen kommunala insatser och sånt. Men just det här ligga på, och orkar man inte ligga på så sträcka ut en hand och försöka få hjälp, någon som kan hjälpa till och ligga på. Jag tackar jättemycket för att du har varit med. Tack. Och vi hoppas att vi får höra mer från Jonas.